eller Thomsen, 2014 så ledde du Sverige till ett EM-brons. Imorgon ska du stoppa Sverige från att ta första VM-bronset någonsin. Hur ska du stoppa Sverige? Ja, först så var det en fantastisk tid där jag var med Sverige. Det var fantastiskt att vinna den bronsmedaljen med dem. Nu ska jag prova att göra så vi kan stoppa Sverige. Jag syns de är riktigt, riktigt goda i det här mästerskapet. De har många profiler som har spelat gott på mästerskapet. Så vi får prova att stoppa det här hårda spel och alla de här individuella spelare. Vad skiljer Sverige idag jämfört med för 3 år sedan när det blev EM-brons? Ja, men jag tänker nu är många av spelarna, de är ute i stora klubbar i Europa. De tränar och spelar på riktigt högt nivå, så man kan se att de har lyftet deras bundnivå och toppnivå, och det blev en otroligt starkt. Till vardags så tränar du Bella Guldén, Sabina Jakobsen och Nathalie Hagman i Bukarest. Du har bra koll på hur du ska stoppa dem. Ja, men för mig så är det så duktiga spelare att de vet gott vad de ska göra, så om jag står och säger någon ting så säger jag inte andra ting än andra tränare, så jag tycker det är så bra spelare, så det kommer det inte att få någon betydning om jag tränar dem i klubben eller ej. Och hur ska Sverige få stopp på Pohlman och Nicky Schrott och Louis Abbing och de andra? Ja, men jag tror det är lite på samma måde. De får också stoppa vores snabba spel. De får också stoppa vores individuella stjärnor som vi har. Så jag syns lite det är det samma med bägge lag de är upp emot. Vad säger du om eran turnering hittills? Ja, men vi har inte spelat så gott handboll som vi gjorde sista år. Men omvänt så har jag haft några spelare som har verkligen stått samman och kämpat samman. Och vi är riktigt stolta av att vi är bland de 4 bästa. Och nu hoppas vi självklart att vi får den här bronsmedaljen. Ni har varit i semifinal de 4 senaste mästerskapen. Vad är hemligheten bakom Hollands framgångar? Ja, men man har haft riktigt många spelare ut i europeiska storklubbar. Man har spelare som Sverige har nu, spelare där tränar och har spelat kampe på riktigt högt nivå i en längre period, och det är också det som skett i Holland. Hur är det skillnaden att åka hem från ett mästerskap med 2 förluster jämfört med att vinna bronsmatchen? Ja, men det här med att få en medalj, det betyder ju allt för oss alla samman. Det gäller ju både svenskarna och holländarna. Vi vill ju riktigt gärna ha den här bronsmedaljen, för ett eller annat sted så kan fjärdeplatsen ju någon gång följas som den hårdaste och sværaste placering att få. Vilka vinner? Nederländerna eller Sverige? Det går Holland. Tack.